Vi är övertygade om att alla är en del av en cykel. Och att det är vårt ansvar att ta hand och vårda denna cykel med hjälp av hållbarhet. För att skapa långt liv. För varje steg vi tar lämnar vi fotavtryck efter oss. Och vi måste se till att våra steg inte påverkar miljön negativt. Vi tror på bidrag, engagemang och ansvar. Bullerhänsyn, minskad förbrukning av kemikalier och bränsle samt biobränsleforskning är några få av många anledningar som gör Thomas Cook Group Airlines till en av de miljövänligaste reseföretagen i vår bransch. Thomas Cook Group Airlines var ett av de första flygbolag som införde surfplattor som arbetsredskap. Vi har utvecklat särskilt programvara som piloterna använder för att införa gröna flygtider och förbättra säkerheten. Vi strävar efter att använda biologiskt nedbrytbara produkter och ekologisk mat. Vi minskar, återanvänder och återvinner allt vi överhuvudtaget kan. Och vi har utvecklat en vagn för avfallshantering som lanseras över hela världen. Visste du att charterflyg sannolikt är den grönaste typen av flygresor? Thomas Cook Group Airlines ligger i topp som ett av de flygbolag som har lägst koldioxidutsläpp per passagerare. Vi vill vara bäst inom hållbart flyg. Och därför är vi på gång med att förnya hela vår flotta med renoverade kabiner, nya flygplan som ska minska vikt och utsläpp, samt förbättra din bekvämlighet. Varenda del av din resa, från varenda produkt, varenda anställd till allt ombord, utgör en del av vår hållbara ambition. Thomas Cook Group Airlines deltar i många initiativ runt om i världen. Några exempel är programmen Condor Contribute och Thomas Cook Airlines Flight of Dreams, som tillhandahåller hjälp vid naturkatastrofer, hjälper barn runt om i världen och arbetar med kulturell integration. Vi arbetar och samarbetar med många organisationer i vårt arbete för hållbar turism, och grunden för våra försörjningskedjor är att stödja lokala samhällen. Ett starkt engagemang hos entreprenörer, hotellinnehavare, lokala leverantörer och myndigheter på destinationerna hjälper oss nå våra ambitiösa mål och att skydda den naturliga miljö som finns intill de platser som vi alla älskar att besöka. Djupt in i regnskogen i nationalparken Khao Sok i Thailand finns en liten skola som heter Ban Yap Long. Thomas Cook Group Airlines bistår med hjälpmedel och utbildningsmaterial som ska bidra till att skapa bästa möjliga miljö för utbildningen av barnen i skolan. Vi har även hjälpt till att skapa vänskapsband mellan europeiska skolor och Ban Yap Long för att sprida kunskapen om hur olika liv kan te sig och hur viktiga dessa är för den globala förståelsen. Resor vidgar inte bara våra vyer. De får oss också att se den bräckliga skönheten i världen omkring oss. Det är därför vi bryr oss om så mycket om de destinationer vi älskar att besöka. Och det är därför som vi är stolta föregångare inom hållbarhet.